Radio, your anonymous access to verified information. On the 13th of February, let's celebrate radio's discovery with UNESCO. Dagen den 13 februari. Enligt UNESCOs fortsätter radion utvecklas och trots de digitala framstegen i radio fortfarande det medium som har flest människor över hela världen. Han var en arena för debatt och diskussion för alla generationer. Men kan det vara liv under naturkatastrofer och krig? Och är journalister ett verktyg för nyheter? Så det är riktigt. Våra programmet kommer att göra ett besök på Radiomuseet i Göteborg som ska vara Sveriges största. Radioapparat så finns det också en DX-hörna som vi ska besöka. I programmet blir också DX-tips, DX-hörna och en lyssnarbrevlåda. Först blir vi oss nu till Anders Karlssons gata nummer 2 på Hisingen i Göteborg. Där Lars Lindskog guidar oss runt. Ja, detta museet startades av Amatörradiohistoriska föreningen i Västsverige 1982. Och vi var då förlagda till Industrimuseet, Göteborgs stads industrimuseet. Men i och med att det är lite lustigt att vi har från industrimuseet. Anders Karlssons gata här på